som kanske ska bli bilägare. Hallå! Hej! Hej! Vad heter du? Jonny, ifrån Nol. Ifrån Nol? Då är vi lite granngård, eller hur? Ja, inte långt ifrån varandra. Nej, inte långt ifrån. Jonny, välkommen! Tack! Mår du fint? Ja, absolut. Absolut. Ja, du. Bil, har du någon bra, eller? Kan behöva en till. Kan behöva en till, ja. Kontanter, behöver du det också? Ja, du vet det. Det vet du. Du, det blir kontanter någonstans mellan 25 eller 100 000 eller den här Volkswagen Sportskombi. Du ska få välja en bokstav. B-I-N-G eller O. Vi provar G. Provar G. Jag rycker undan den. Så. Jonny. Ja. Nu har du två bilar. Juhu! Va? Du har vunnit bilen. Oh. Ja, det är inte klokt. Den är värd 299 500 kronor. Sprillans ny. Grattis, Jonny. Ja, tack. Ja. Du fick en helt annan röst. Vad härligt. Jonny, vem kan du krama om och säga grattis till också? Ja, det är krama om min fru Anke. Det blir din fru Anke. Vad härligt. Grattis till er båda. Ja, tack. Hej då.